Dag två är det som vi har framför oss här i Klövsjö när Svenska Spel Alpine Elite Tour fortsätter med storslalom även idag. Just nu pågår besiktningen för andra åket för damerna. I ledning har vi Lisa Backlund, som tvåa hittar vi Melanie Dahlberg och som trea gårdagsvinnaren Cornelia Ölund. Lite snö i luften, underlaget, lite blandning mellan den nya snön som har kommit men också en viss grund sen konstsnösprutningen. Så att det kommer bli ett rafflande åk för det är tajt även idag. Häng med! Rika Holmberg, första åket klart. Tankar, funderingar? Nej, det känns bra. Det är bara ut och gasa på i andra år för vår del. Det känns väldigt bra. Om du får gissa, vem pangar hem det? Får man vara... Man får vara partisk. Som mössan säger, så det är ett visst partiskt samband. Men självklart får man vara det. Melanie Dahlberg. Härligt. Får vi se om hon har tittat rätt i spåkulan. Cornelia Ölund, årets slalomklubb. Du vinner igen här på Svenska Spel Alpine Elite Tour i Klövsjö. Vi måste fråga, hur känns det? Det känns jättehärligt. Helt fantastiskt. Hur gick planen inför dagen? Ja, alltså jag kände att det kommer vara mjukt. Men det jag tänkte mest på var att jag skulle försöka åka så bra som möjligt. Även med mitt startnummer som var väldigt sent. Men det gick ju bra ändå. Och du får ju återigen då heja priset av Svenska Spel som du också ska då dela till viss del med din klubb. Vad har årets slalomklubb betytt för dig de senaste åren som ungdomsåkare när du tar steget in nu i FIS? Ja, de har ju hjälpt mig väldigt mycket för de har ju hjälpt mig mycket med träningsförhållanden. Det är ju väldigt bra backar, vi får ju köra i nationalarenan till exempel. Så de har hjälpt mig förberett mig för den här dagen när det är svåra underlag och svårare backe och så. Så de har hjälpt mig väldigt mycket och mycket träning också. Härligt. Vi säger stort jättegrattis och lycka till i Duved. Tack. Rickard Lundgren, tävlingsledare här i Klövsjö Alpina. Hur många gånger har du kollat väderprognosen de sista två veckorna egentligen? Ja, det är nog flera gånger varje dag har vi kollat på den. Och det har ju sett bra ut ända tills för några dagar sedan då det skulle bli snö. Tyvärr då, att det har inte kommit någon snö på hela tiden nu hittills i år, men så, allting kom i sista dagarna här. Så att, men vi gjorde det vi kunde i alla fall och det har gått rätt så bra faktiskt. Så att det är helt okej efter förutsättning tycker jag. Vad betyder det för klubben liksom, att få en sån här stor tävling hit när alla slutar upp? Det är jätteroligt och det är speciellt när det blir webbsändning och så här, det blir extra roligt för oss alla. Det blir en mycket trevligare inramning för både funktionärer och alla som tävlar. Det blir något helt annat så att det är en vanlig FIS-tävling. Så att det känns jätteroligt faktiskt att vi fick den här chansen att ha den här stora tävlingen faktiskt. För någon som inte har varit med och arrangerat en tävling förut, vad är den största lärdomen man kan ta med sig? Just framförallt när förutsättningarna är så tuffa som de har varit här, värdemässigt. Ja, det är att ta hjälp av alla åkare och funktionärer som kan hjälpa till. Man ska ta hjälp så mycket man kan för att få till så bra tävlingar för alla tävlande. För det är ju för deras skull vi gör den här tävlingen och prova bra planering och ta hjälp helt enkelt. Det är det som är grundkonceptet kan man säga. Härligt, vi säger gratulerar till en snart helt bra genomförd helg och tack så mycket. Tack ska ni ha. Tack. Toja! Johan Silfelt, Valfjällets slalomklubb. Du är vinnare av Svenska Spel Alpine Elite Tour här i Klövsjö. Vi måste fråga, hur känns det? Det känns bra. Det var gött att hålla upp det. Två åk. Du verkar ju vara en fin åkform. Du var i delad ledning inför andra åket igår. Slutade på en tredje plats. Idag går du hela vägen. Varför? Jag höll mig. Hade lite mer tålamod i åkningen tycker jag egentligen. Alltså för första idag var hyfsat tycker jag, men ändå sådär, så jag tyckte det fanns mer att ta av. Och sen i andra så höll jag mig verkligen till uppgiften och hade lite tålamod, så det var väl det egentligen. Två pallar på två dagar, vad betyder det att den här åkformen är på väg? Nej, men det är ju bra. Vi är ju både jag och Davva håller på att pusha varandra och prova att ta nästa kliv. Vi vill ju in på Europa Cup såklart, så att det är gött att känna att den är på väg och bara fortsätta vara konsistent och jobba på så kommer det gå ännu fortare. Du vann ju hejapriset idag. 10 000 då som ska delas mellan dig och hemmaklubben. Vad betyder det här bidraget till din satsning? Ja, men det hjälper ju till naturligtvis, det gör det verkligen. Alltså, det är ju en dyr sport att hålla på med definitivt, så att det är alltid välkommet med lite extra tillskott i kassan, det kan man lugnt säga. Och Valfjället, din hemmaklubb, du har ju åkt för den hela livet om inte ute och cyklar. Vad har den föreningen betytt för dig och din utveckling genom alla år?
Nej, men de har betytt jättemycket. Alltså, vi har en jättefin klubb och mycket fina människor som jobbar. Och det är jättekul att de också kan få tillskott till verksamheten. Jag hoppas det blir fler som börjar åka snart igen. Härligt. Vi säger stort jättegrattis och lycka till med resten av säsongen. Ja, men tack så mycket. Ska vi summera den första tävlingshelgen av Svenska Spel Alpine Elite Tour. Och vi säger ett stort tack till Klaus Alpina som arrangerat den här tävlingen på ett ypperligt sätt. Trots att vädersmakter har varit ganska utmanande. Cornelia Ölund gör ju storslam och vi har två segrar i form av David Törnqvist och Johan Silfelt. Nu kommer tävlingsturnén rulla vidare till nästa stopp och då är det Sundsvall som ska arrangera. Vi säger tack från Klövsjö och åter till studion.